Hej, ursäkta. Skulle jag kunna ställa en liten fråga? Absolut. Vad är definitionen till kärlek? Definitionen till kärlek? Det är väl då man liksom inser att det inte är dags, det är dags längre och inte dags längre att liksom köra på fler tjejer, utan att man har gjort sitt läxart liksom, att det är dags att ta steget vidare framåt. Det är definitionen på kärlek. Boom, där satt den.